Känner igen så tillbaka med en ny video. Vi kör lite straffledning. Kommer Leksands IF möta Toronto Maple Leafs. Ska vi se hur det här kan gå då. Leksands som ändå har varit i helt okej form senaste tiden. Kaski Sodok har inte varit i bra form senaste tiden. Han har ju verkligen blivit totalt... Jag vet inte, från att vara så solklar etta man bara kunde vara förra säsongen, så har han varit så solklar backup-målet som man bara kan vara. Armalis har ju varit grym. Zackrisson, nu ska vi se vad kan vi hitta på med Zackrisson då. Zacke! Oh, okej, skojar bara. Men ja, han har blivit verkligen backa. Inte varit alls speciellt bra faktiskt. Kaskisu. Ska vi se här då. Spela in den här videon i periodpau. Han har gjort två exakt kopia på båda. Spelar in den här periodpausen i torsdagskvällen då. Så just nu ligger Leksand mot Timrå på att säga. Färjestad möter dem. Sen är det också lite viktig bottenmatch mellan Brynäs och vad? Nej, men jag skulle lägga dem på backen precis. Brynäs Malmö, just nu leder Brynäs den faktiskt. Det är ju, har lite sista chansen känns det som nästan för Malmö. Även om de förlorar den, då är det ju tufft. Flying pokecheck! Nej, men alltså, fy fan, han har missat pokechecken. Missa poken, det ser tufft ut för Leksand mot Toronto. Men Leksand har ändå varit i ganska bra form. Men det här, för är det Karlberg? Av alla jäkla forwards Leksand har. Och så är det Karlberg som kliver fram och sätter dit den. Allihopa, Selarik har de tagit in från min förra strafflane. Carter Camper blev skickad till Schweiz och så har han plockat in. Lite av en trade blev det ju nästan. Selarik kom tillbaka till Leksand. Mark Rivik har kommit tillbaka från skada och jag vet inte, det ser truppen sig. Kaskisu, han är som in real life, kan inte göra en enda räddning. Det är precis som det ser ut på riktigt, verkligt spel ändå. Verkligt, ibland NHL verkligt. Men vi hoppar in i en ny straffläggning fort, alltså det här gick inte bra. Får se om det går lite bättre för oss med Luleå dock. Möter ju Edmonton, men vi kan alltid försöka. Luleå har haft en tung säsong i år, det får man ju säga. Tung säsong. Just nu möter de Rögle när jag spelar in där. Det står 1-1, så det kan ju vara väldigt, väldigt viktig matchen. Och vinner de den så går de ju upp på den här 10:e platsen. Har ju en liten chans på liksom slutspelet och sådär, men förlorar de den så är de ju där i en liten så här tungt ingenmansland där man liksom, ja... precis innanför slutspelet men ovanför sträcket. Så det är ju inte en tråkig position att vara i där om man säger så. Men ja, det går tungt för dem. Ska vi se om vi kan göra något. Hoppa över, kan jag hoppa? Okej, skojar bara, det funkar inte alls. Mario Kempe blev ju skadad också hela säsongen ut nu. Inte riktigt för att han har varit speciellt bra heller, måste man väl säga faktiskt. Men ändå, det är ändå en ganska bra forward. Men ja, han har ju varit svag i år, det får man säga. Han har varit svag i år. Han var ju långtidsskadad. Kom in mitt i säsongen. Oh, har inte gått så bra. Ska vi se om vi kan vinna en strafflängd då. Backhand. Så där ja. Berglund sätter den. Kan vi se om vi kan vinna en strafflängd också. Det har ju gått lite tungt senaste tiden. Gått lite tungt. Ska försöka fokusera lite på en strafflängd. Nugent Hopkins missar. Okej, nu har vi chansen här faktiskt. Nu har vi chansen. Men nu då, ska vi se. Slagkott eller? Jag känner Loki. Slagga! Okej, skojar bara lite. Skinner med fina räddningen där. Snart är ju trade deadline day i NHL-världen också. Det är alltid kul. Det händer alltid så jävla mycket grejer då. Okej, så där kan man också göra. Det var ju deadline day nyss här i SHL. Det var väl, hände väl inte så mycket egentligen. Det var väl några värvningar här och där, men inte så här... så mycket. Ska vi slagskott eller? Nej, backhand! Vad hände där? Jag sköt med ingenting. Vad? Det var typ sämsta backhanden i världshistorien kanske. Lassinanti. Ska vi göra en flying pokecheck? Luring! Oj. Det går till sudden straffar. Ska vi ta dem? Åker in. Ska vi ta på? Dra! Den gick inte alls. Vi får se, försöka rädda den då. Lassinanti. Pokecheck, luring. Okej, han gick på den direkt. Jag känner för slagskottet alltså. Vem är det vi får? Beror lite på här. Kaptenen. Okej.
Är det inte lagskottet som gäller? Slagga! Backhand! Forehand! Nej, inte ens backhand, forehand funkar, det vet man. Då blir det tufft. Då blir det tufft. Kom igen nu då. Bouchard kan vi hitta på. En riktig pokecheck nu då. Pokecheck! Haha, garin. Garin. Nu då, nu måste vi sätta den. Nu börjar det bli pinsamt. Nu börjar det bli pinsamt. Vad ska vi ta på? Ska vi göra en... Och vi gör den här mellan benen. Vi gör den mellan benen. Jag vet inte om den kommer funka, men kanske! Den funkar! Den är så härlig när den funkar. Sällgren. Jesper Sällgren. Glider in. Five hole på sig själv och den går in. Ja, men den är min favorit straff move. Sen vi kan vinna den också. Ska vi vinna? Lassinanti. Har vi den här så vinner vi straffläggningen. Flying poke. Poljärvesätten. Tungt. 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 Laggar lite gör också. Ja, är det Kempe? Såg jag Kempe. Ska vi se. Är det samma move igen? Luring. Backhand. Drar upp den i nättåket. Sådär. Ja. Mario Kempe. Jag tänkte säga Adrian Kempe. Men han är lite bättre faktiskt. Han gör ju grymt bra i NHL just nu. Senaste månaden har han gjort typ så här 10 mål på en månad eller så här. Det har varit sjukt. Vinner nu då. Men vad fasen. Nurse sätter den och straffläggningen fortsätter. Straffläggningen fortsätter. En evighetsstraffläggning. Nu då. Vad ska vi göra nu då? Ska vi göra five hole på oss själva igen då? Den är så härlig. Okej, nu. Jag tror det är lite för mycket på mig själv där. Två gånger om det. Då får man lugna ner sig lite. Jan Mark. Nu då? Jan Mark, ska han avgöra? Nej, det gör han också. Jag glider åt fel håll. Det är tungt. Det är tungt. Vi måste vinna en straffläggning. Det här går inte. Sådär då. Brynäs mot Blackhawks. Ja, men vad kan gå fel? Vad kan gå fel? Kom ihåg förra videon, förra straffläggningen jag gjorde. Då snackade jag om att det var Malmö och HV i botten. Och att det nästan var kört för HV att komma upp till Brynäs. Nu, då var det, du kommer ihåg att det var 10 poäng upp, kommer jag ihåg. 10 poäng hade HV upp till Brynäs. Och ja, då hade de precis sparkat sin tränare. Det var lite sådär frågetecken om det var verkligen rätt beslut. Men nu har de ju kommit i kapp. Just nu leder ju dock Brynäs när jag spelar in den här videon. Det går så långsamt när man har med SHL-målisarna. Just nu leder ju Brynäs mot Malmö dock. Och HV har 1-1 mot Örebro. Så skulle liksom Brynäs vinna nu, Malmö förlora. Eller Brynäs vinna, HV förlora, så går de ju om igen. Men ändå, de har ju kommit i kapp kan man ju säga ändå. HV 10 poäng. Bara åt dem upp så där fort liksom. Det svänger fort i hockey. Den går in. Det måste vara, det är inte mål. Det är inte mål alltså. Var inte det där mål? Det är helt seriöst. Det var inte mål. Jag sa pucken gå in. Hallå? Hallå domaren? Okej. Det var inte det där mål heller. Nej, det är det inte. Men jag rörde den. Men alltså va? Okej. Timmarsson. Kom igen då. Ska vi göra en... Jag känner för att försöka hoppa över. Hoppa över. Hopp! Ja, vi får se. Det blir spännande mellan att följa HV mot Brynäs. Jag vet inte om de möter varandra. Det hoppas att de hoppas att de, jag tror de gör det va, om några omgångar. Om jag minns rätt, men jag är inte helt säker. Sådär. Men ska vi, ja, vi får väl se helt enkelt. Det ska bli spännande att se. Jag vet, jag brukar ju vara ganska neutral när det gäller SHL-klubbar och så. Men alltså, om jag ska vara helt ärlig så... Men säg ingenting till Brynäs fansen i alla fall. Men det är bara jag som kanske tycker så lite. Vi får se. Det ska bli kul i alla fall. Men om man ska vara helt ärlig så vill man ju ha tillbaka kvalserien. Det är liksom, om helst hade man ju haft en kvalserie. Så tänk dig en kvalserie med de här lagen. Alltså vi säger att det blir till Brynäs. Brynäs, Malmö och sen topp 4 i allsvenska. Jag undrar vad det kommer sluta. Men vi säger att det blir typ, det blir väl Modo, Björklöven. Ja, vad är det mer? Djurgården kanske och sen typ så här Södertälje eller något sånt här. Det hade ju varit... Nej, det hade varit så jäkla magiskt och spännande. Det hade varit... Alltså kvalserien, jag glömmer aldrig dem. Alltså de var så jäkla roliga. Men som, ja, oftast lutar den åt skogen för mitt lag då. Men ja, nu om vi räddar den här så vinner vi tror jag. Då vinner vi! Har vi första vinsten äntligen? Jajamensan! Och med Brynäs av alla lagen så vinner vi alltså. Men, där har vi det alltså, straffläggningen.
blev 3 stycken. Vi avslutar ändå med en vinst. Det är härligt det. Men det ska bli spännande att följa sista omgångarna i SHL. Det är inte långt kvar nu inte. Det är bara, vad är det, 5-6 omgångar kvar tror jag. 5-6 omgångar kvar. Ska ju bli superkul med lite slutspel faktiskt. Jag känner mig lite så här trött på grundserien, ska jag ärlig. Jag längtar väl ganska mycket till slutspelet. Det ska bli... Det blir ju lite roligare när det är slutspel, så är det ju bara. Men hoppas ni har en bra fredag, ni får gärna tumma upp den här videon. Subscribe om ni är här, så är allting för mig. Så hej då.